Utredningen om fri hyressättning för nyproducerade hyresbostäder har lämnats över till regeringen. Den nya lagen är tänkt att gälla nyproduktion som är klar från den 1 juli 2022. Kritiker menar att förslaget är ett steg mot marknadshyror. De borgerliga partierna menar att förslaget kommer att leda till fler lägenheter och kortare bostadsköer. En som länge varit kritisk till marknadshyror är då Roger Hedlund som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen! Tack så mycket! Men är det här förslaget ett steg närmare marknadshyror? Ja, det här blir ju ett införande av marknadshyror, åtminstone i nyproduktion. Och sen så får vi se lite grann vad nästa steg blir. Men tar man första steget så är risken att man också går vidare med det här förslaget och att det börjar gälla även i befintliga bostäder. Mm. Och du har ju länge varit kritisk till marknadshyror. Kan du förklara varför? Ja, det är ju för att framförallt skulle jag säga att i den nuvarande bostadskrisen som vi ser i Sverige så skulle ju det leda till högre hyror. För att finns det en brist på bostäder så innebär det också att priserna går upp. Och jag tycker att det är viktigt att just en sån här kostnad som bostäderna innebär för hushållsekonomin är att man måste beaka den kostnaden eftersom den består av så mycket av kostnader för hushållen idag. Mm. Men om man då gör det mer lönsamt att hyra ut sin lägenhet till exempel, kommer det inte då som de borgerliga partierna säger leda till fler tillgängliga lägenheter och därmed kan det korta ner bostadsköerna då? Alltså problemet idag är ju inte att det byggs för lite bostäder utan problemet är att folk inte har råd att bo i de bostäder som byggs. Så att efterfrågan finns men folk måste också ha råd att bo i de bostäderna som byggs. Så inför man marknadshyror så blir det ju snarare så att hyrorna höjs snarare än sänks. Så att därför tycker jag att det här leder inte till något gott. Kommer det höjas då över hela marknaden så som du ser det? Eller kanske bara är det vissa typer av lägenheter det handlar om? Eller hur tror du det kommer att ske där i sådana fall om priserna höjs? Ja, alltså får man möjligheten att ta ut höga hyror, framförallt med den bostadskris som vi har, i bostadsbrist som vi ser i Sverige idag, så tror jag att vi ser en generell höjning när det gäller hyrorna i alla nyproducerade bostäder. Mm. Och Socialdemokratin och Hyresgästföreningen attackerade ju Sverigedemokraterna valet 2018 för att ni var för marknadshyror, men var ni det? Nej, vi har ju alltid sagt nej till marknadshyror. Utan det här var ju som vanligt en sån här ful kampanj från Socialdemokraterna med deras stödorganisationer där man helt enkelt gick ut och ljög väljarna rakt upp i ansiktet och påstod det här. Mm. Men nu är det ju då Socialdemokrater som driver på och tar ett steg närmare det här med marknadshyror. Då. Vad säger det om Socialdemokraterna att de nu ändrar riktning på ett sätt? Ja, det är klassisk socialdemokrati. Det är makten framför allt. Man gör allt för att få sitta kvar och bestämma och då är man beredd att gå ifrån sina tidigare påstådda ideologiska ställningstaganden. Men idag så ser vi ett allt mer, vad ska man kalla det, borgerligt socialdemokratiskt parti som anpassar sig där man får möjlighet till inflytande och makt. Mm. Tack så jättemycket Roger Hedlund för att du kunde vara med mig och kommentera detta. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.